I år så har vi rekordmånga lag med. Vi har 90 lag som spelar under den här helgen, både lördag och söndag. Och då blir det, som vi har räknat, ungefär 10 i varje lag, så det är ungefär 900 spelare. Så det är många. Hur känns det att kunna locka så många? Ja, det är fantastiskt, för vi har ju vuxit från att det har varit kanske 10-12 lag de första åren, och så har vi ökat på. Vi kan nästan inte ta mer, så nu är vi max 90. Det gör cupen i Höganäs till en av Sveriges största inomhuscuper för flickor och damer i Sverige. Kullabygdens DFF arrangerar turneringen för sjätte året i rad och lockar lag från mestadels Skåne, men även från Halland och Blekinge. Vad kan ni göra bättre nästa gång för att få in bollen i mål? Skita med. Vad tycker du om cupen då? Bra. Vad är det som är bra med den? Den är rolig och ja, att vi får spela många matcher. Det är roligt. Det blir många matcher här på en och samma dag. Hur orkar man? Det är inte så jobbigt för oss som har spelat ganska länge. Hur kommer det gå för er i cupen, hoppas du? Att det ska gå bra. Kommer ni komma på någon prispall, tror du? Ja. Hur tror du att det har blivit så populärt, den här cupen? Vi försöker organisera det så som vi själva vill bli bemötta och vara på cuper. Samt att vi har då möjlighet att spela i två hallar, vilket gör att vi kortar ner varje lags tid. Inte så att det blir alldeles för kort, för det fick vi kritik för några år sedan. Alla spelar 12 minuters matcher, och för vissa så var tävlingen över efter bara några timmar. Ja, det gick bra, men vi vann två matcher, sen blev det oavgjort två. Vad tycker du om att det är liksom bara en cup för tjejer? Jag tycker det är ganska bra. Hur är det att spela inomhus om man jämför med utomhus då? Jag tycker ändå det är så stor skillnad förutom att man är inomhus och sånt. Jag tycker det är bättre att vara utomhus, för då får man mer plats och sådär. Hur viktigt är det, tror du, att flickor och damer får ha sin egen cup? Ja, jag tror att det kan vara, det är nog kul för tjejerna, för då är det 100% fokus just på tjejerna. Det är vi som är här, det är vi som är det centrala, och det tror jag många av de här yngre spelarna tycker, att det är jättekul att de får vara med i en sån här cup.